Hej, Hans Westman här. Vi ska titta på hur man kan animera en figur baserat på instruktioner eller illustrationer som finns i Richard Williams Animators Survival Kit. Vi ska animera en default-figur i Maya. Det första som vi vill göra i detta fall är att vi ska se till att vi är i rätt projekt. Så man ska gå till Set Project. Och sen som ni ser här har jag valt Default Character. Om vi går upp bara en snäpp till. Default Character. Dubbelklicka. Där har vi den. Set. Och vad detta gör är att det gör det möjligt för inställningarna att hitta de bilderna som vi ska använda för att lägga upp vår keys i animeringen. Så med allting klar kan vi gå till File, Open Scene och som ni ser här då har man kommit in direkt alltså till Scenes-foldern där man vill ha plocka fram den. Och den som ska använda är Character with Walk Cycle Images. Jag plockar in den så här. Och då ser ni att man har delvis en serie med bilder som ligger bakom. Vi har själva grundfiguren som är Ultimate Boney, någonting som är gratis och tillgänglig för i princip vem som helst som är intresserad av 3D-animation. Och vad vi har gjort nu här är att vi har begränsat tidslinjen mellan 1 till 24 så att vi ska bygga upp en cykel som gör att den här figuren ska vara gående i princip på plats, precis som man skulle göra det här alltså om man ritar det här med blyertspenna eller något liknande. Så vad jag vill göra i första hand är att fixa till det här lite grann. Jag ska gå till nummer 1 som ni ser här att vi har 1, 2, 3, 4 byts till en ny bild. 4, 5, 6, 7 har vi en ny ställning. 7, 8, 9, 10. Där har vi en ny ställning. 11, 12 och sen går man tillbaks till början. Och i det här fallet om ni ser mellan 13 och 1. Att man har alltså en gång som har gått över. Där har vi det svarta som är på vänstersidan. 13. När man har kommit fram här är på högersidan. Vänstersidan där nu. Och då kommer man alltså till 19. 13. Och ni ser att vad som händer här nu då är att vi får se upp alltså för detta eftersom att vi har i princip använt oss ut av hela cykeln här. Om jag ska ta och vara riktigt finurlig ska jag ta 25 och plocka fram den så. Som innebär alltså om jag går dit då kommer jag tillbaka till 13 där. 13 och sen har vi 1 där. Så lägger det till. Så att det blir liksom en cykel som vi går igenom det så att man får se på detta lite grann. Okej, så hur ska vi gå tillväga? Det första är att vi ska ta och plocka ner armarna så att vi kan börja att jobba med dem. Vi kan i princip vara på 1 här, inte som att det behövs så mycket. Men om ni ser här alltså den röda, om man klickar på den. Eftersom att man har alltså den som röd och default för att visa att någonting är vanligt med är grönt. Man kan naturligtvis ändra färgen om man vill, men vi ska inte göra det.
Då kan man ta och se här alltså eran channel box. Att man har isolerat rörelsen som är tillgänglig mellan rotate X, Y och Z. Så i det här fallet, om ni ser här, Z är upplyst just nu. Så om jag tar den och med mellan hjulmusknappen kan jag dra ner den ungefär så här. Naturligtvis kan jag också ta och dra den här med min vänstermusknapp. Det kan jag göra. Och då ska jag ta och göra samma sak på andra sidan. Men det ska vara lite finurligt här. Så om jag gör så att jag tar och kopierar det här genom att upplysa den. Man kan göra det så också. Och sen Ctrl+C. Och sen kan jag nu gå istället till andra sidan. Alt. Vänstermusknappar för att rotera på detta sätt. Och nu väljer jag det gröna. Det syns inte att det är valt. Men det är det i alla fall. Eftersom att man ser att allting är aktivt. Då kan jag ta och klistra in Ctrl+V. Och då har jag den som är också nedsatt där. Kanske gör jag så att jag tar och lägger ner den ännu mer kanske. Så att jag ska ta och fixa till det. Lite grann så kanske. Då har jag, ja, vi kan i princip gå till 80 bara så för att det ska vara enklare att kunna se 80. Och sen kan vi gå till andra sidan här nu. Då ska jag skriva in här i så fall minus 80. Och då har man dem lika. Och det är ganska viktigt att förstå den här lilla knepen för att vi kommer att utnyttja den här sen. På vänsterkolumnet här ser ni att vi har olika möjligheter att välja verktyg. Men också viewpaneler, panel layouts. Och jag ska ta den här sida vid sida. Och om jag håller ner mellanslag. Och sen vänstermusknappen i Maya och sen vänster view. Då ser man att man har nu fått upp två view panels. En ifrån sidan och en här som är i perspektiv. Och det är för att i denna panel som är i perspektiv, om jag håller ner allt, vänstermusknappen, då kan jag komma in, vänstermusknappen och mellanmusknappen och hålla ner allt, då kan jag zooma in. Och det innebär alltså att jag har lättare att välja de här olika delarna på antingen vänstersidan av figuren eller högersidan. Så det är ju den vitsen. Och man håller sig alltså rent av i enbart den här vänsterpanel V. Så att man kan lägga upp alltså inställningar mot bilden som är som ett förebild i bakgrunden. Så i det här fallet har jag högerarmen. Och om jag gör så att jag tar och lägger upp den så här. Högerarmen. Jag väljer den. Som ni ser här. Återigen. Jag väljer den. Och sen kan jag ta och rotera. Och då ser man att man nu har just den här gula. Och jag kan ta den interaktiva, alltså på detta sättet i så fall då. Där jag kan ta och lägga upp den ungefär så. Och sen klicka någonstans i den gråa ytan där. Och sen tar jag nu armbågen där. Och då ser ni att det är enbart en som jag har att jobba med. Så att jag tar den så. Ungefär. Och sen sedan kan jag också göra så att jag tar andra sidan här nu. Som är den. Och då blir det alltså samma sak med Y. Där. Och då kan jag ta den så här då.
Jag tar och drar den fram ungefär så. Då ser ni alltså att det går inte liksom att få fram den helt och hållet, men vi ska fixa till detta sen då. Så att vi lägger upp den ungefär så. Och sen tar vi nu och gör samma sak som vi har gjort förut där med. Så att vi kan lägga upp den sådär. Om ni tittar riktigt nära här nu också. Riktigt nära. Ni ser alltså att höften här är i ett annat läge, lika väl huvudet. Och det innebär att vi måste sänka den här figuren lite grann. Så det ska vi göra just nu genom att klicka först på den här i höftleden. Och då ska vi ta i riktningen där. Och det ser ni alltså X, Y och Z precis där. X, Y och Z precis där. Att vi ska dra ner den så att den ligger ju alltså ungefär i samma position som där också. Och nu kan vi också göra så här. Att vi kan ta och lägga fram nu benen. När vi har roterat med dessa här. Själva metoden kallas för forward kinematics. Eftersom att man går framåt ifrån roten och sen går man vidare. När det gäller fötter är det uppbyggt på ett annat sätt. Så om vi tar och tittar på den här. Jag ska välja till exempel bara så att det är lite närmare att ni ser detta. Där har vi foten där. Vi tar den. Och sedan trycker på W. Så att vi får fram själva move. Så att säga. Då ser ni här. I och Z. Att man kan få det hela att röra sig på ett särskilt sätt där. Om ni ser, va? Och det kallas för inverse kinematics som jag sa. Så vi ska fixa den. Och nu ska vi ta också, som ni ser här, att det har gått ifrån 0 till en ny position där. Och då ska vi ta och göra så här då. Att vi ska titta också att man har heel ball, toe up and down. Det är de som vi ska fixa till. Foot tilt ska vi inte snacka om så mycket. Inte heller ball swivel, utan det ska vara alltså heel ball och toe up. Så vi börjar här med den. I det här fallet, i och med att jag har valt den, då kan jag gå in här i så fall då. Och sen med mellanmusknappen kan jag antingen dra till vänster eller till höger. Och det ser ni. Att man vrider på foten till en viss grad. Och i det här fallet ska vi jobba ganska exakt på detta sätt. Att vi bara liksom tar inga punkt 0045 eller vad det nu kan vara. -5 är helt okej. Och sen kan vi ta och gå tillbaks återigen till foten. Som vi kan ta och sedan positionera återigen så att vi ser att det påverkas på ett visst sätt där. Så. Och nu kan vi ta andra sidan. Så att vi ska ta nu, klicka i den gråa. Och sen tar vi nu och klickar på den här foten istället. Och nu ska vi ta och dra tillbaks den dit. Så att vi har den här. Och återigen, vi ser alltså foten, men den ska böja sig lite grann här, som vi ser här då. Så att vi ska ta och dra upp den lite grann. Så det är ju allt och mellanmusknappen där. Och nu ska vi ta foten. Så det blir alltså heel ball, som vi gjorde förut. Och det kan vi ta här med hålla ner mellanmusknappen och sen dra antingen till vänster eller höger. Så.
och sen klicka i den gråa så att man kan återigen välja foten. Få fram det här. Det är ju egentligen det enklaste sättet att göra det här. Och sen ska jag ta och vrida ner återigen den här ännu mer. Så att jag tar den så. Ungefär så. Och sen ska jag ta och plocka ner den ännu en gång till. Jag har den här linjen som en riktlinje precis där så att jag vet att den ligger ju i princip direkt på marken. Så nu har jag alltså första positionen ganska väl. Och nu vad jag vill göra i det här fallet är att jag ska gå igenom allting som jag har gjort hittills. Och jag ska ta och markera dessa och sen ska jag spika dem. Och det kallas för att det ska bli alltså keyade så att säga. Så vi kan börja som vi har gjort förut, som jag sa. Vi kan börja med den. Vridningen Q, bara så att vi har ingenting som hänger med. Och jag ska markera dessa två genom att hålla ner min vänster musknappen, högerklicka och sen key selected. Alltså keyar dessa som är valda. Röd är helt okej. Jag hade gjort någonting med den. Så då måste jag göra samma sak där också. Key selected. Och nu ska jag ta andra sidan här. Och jag ska ta den. Och Q ska jag ta återigen där. Dessa två. Och sen key selected. Och sen tar jag armbågen. Och sen tar jag right click, key selected. Och sen nu ska jag ta den. I led, key selected, återigen. Och då har vi foten här. Den ena fot ska vi ta först, kanske vänsterfoten. Vi tar den. Vi ska välja den här. Helbal är också vald. Så att jag ska hålla ner kontroll. Precis som i Word eller något liknande. När man ska välja listan och liknande. Så, right click, key selected. Och sen gör vi samma sak här också. Så då har vi dessa. Och sen klickar man också här. Det blir control. Right click. Key selected. Okej. Så nu har vi massvis med olika saker som vi har fixat till. Och jag tror att det enklaste sättet i det här fallet skulle vara att man tar och klickar och eftersom att det ska börja och sluta. Hela cykeln börjar igen alltså på 25 så att vi ska kopiera 1 till 25. Det är det som vi ska göra. Så då ska vi göra så här då att vi ska ta och fixa återigen att vi ska gå till den. Men nu ska vi hålla ner shift. Och sen ska vi ta och välja allt som man har gjort. Så det är armbågen. Det är ju axeln. Armbågen. Höften. Och sen har vi också foten. Det är den ena. Och den andra ska vi ta också. Så det blir axeln. Armbågen. Och foten. Och då kan vi göra så här att vi kan right click eller högerklicka på den som är keyade. Och vi kan copy. Då har vi i princip kopierat samtliga av de inställningar som vi har gjort förut. Så om man går ner till 25. Då ser ni nu alltså att vi har dessa som är mera bleknade röd färgen. Men om vi tar och högerklickar och sen går till paste. Paste där. Då ser ni att det är rött. Så om det är så, om jag skulle gå hit. Då ser ni att den är gjort. Ja, det är bra. Den är gjort också.
Så då har vi i princip alltså ställt upp allting här och sen kopierat detta så att vi slipper att göra detta. Nu ska vi göra så att vi ska ha 1, 13 och 25. Så i det här fallet om vi går till 13, då ser ni att den är i princip alltså sammanställningen där. 1. Skillnaden är att allting har skiftats lite grann. Så i princip vad man kan göra i så fall är att man kan ta och kopiera värden på vissa saker och så lägga upp dem på de andra. Så då ska vi experimentera lite grann och se hur det fungerar. Så vi går till 1 och sen tar jag och klickar där och sen klickar där och sen klickar där. Bara, nej inte den, utan bara dessa 2 här nu. Och sen går jag till 13. Så. Och sen byter jag istället och går hit. Så här. Värden ska vara densamma, tror jag. Och om jag tar den. Och klickar där. Så nu har jag 2 stycken. Right click. Och sen paste. Och där ser man att man nu har fått fram alltså den ena. Och nu kan vi gå hit i så fall då, tillbaks dit. Och då ska vi ta denna sida istället. Och den är redan vald, men vi ska ta den en gång till bara för att visa att vi har gjort rätt. Där. Right click. Copy. Och sen till 13. Och nu kan man gå över till denna sida. Välja den, axeln. Shift och sen armbågen. Och sen right click. Och sen paste. Så nu har man alltså gjort ändringen på denna sida. Och nu ska vi gå till fötterna som är lite annorlunda. Så om vi går hit. Till exempel till 1. Och sen väljer vi den här foten. Där. Right click. Copy. Och sen till 13. Och sen går vi hit alltså. Och kopierar. Men innan vi gör det ska vi titta på någonting här. Om ni ser alltså att den har ett värde nu här. Alltså på Translate Z. På minus 2.223. Viktigt att veta här. Och sen har vi den är helt okej, tror jag som den är. Men vad som kommer att hända när vi byter ifrån högerfoten till vänsterfoten här. Ska vi ta och klicka här nu så att vi ser detta nu. Där har vi den. Till 13. Där har vi redan alltså minus 2.31 och vad det innebär är att när vi tar och lägger upp den här paste. Ser det konstigt ut, eller hur? Det innebär alltså att vi måste ändra istället den här ifrån minus till plus. Då får man fram alltså den där. Exakt där, va? Precis där. Och nu, om vi går tillbaks dit. Där. Nu ska vi ta och välja den. 1. Vi tar den en gång till. Plocka in den där. Där har vi den. Right click. Copy. Och nu ska vi ta vänsterfoten. Där. Och då tar vi nu 13. Och det ser ni att det är minus här. Så det kommer att vara plus när vi har klistrat in detta här nu.
Så nu blir det paste. Och det innebär att vi tar det här till plus. Då får man fram den här och då ska vi se vad som händer om vi tar den där. Och jag tror nästan att vi har glömt att byta så att vi ska ta och fixa till. Om vi tittar här nu på nummer 13 och kollar upp här när det gäller högerfoten och placeringen. Vi hade ändrat den här till +2. Men vi hade glömt att key selected. Och det blir samma sak med den här. Och det innebär att vi måste göra samma sak lika väl på denna sida. Och då ska vi kolla det här. Så. Och sen får vi keyra den här selected. Så nu när vi spelar upp detta har vi alltså den rörelse som vi vill ha. Okej, nästa steg. Vi ser alltså att vi har börjat med dessa. Vi kommer till 4 är någonting som vi måste fixa till nu här. 7 har vi fixat med armarna och liknande, men 13. Men nu måste vi fixa till exempel delvis 4 och 7. Och då naturligtvis blir det samma sak också på denna sida. 4 blir 15, 13, 14, 15, 16. Det blir 16 här. 16. Och sen blir det också 18. Som vi måste fixa till. Så vi gör det nu först. Och dessutom om vi tittar på placeringen utav själva kroppen får vi fixa också. Så att vi, om vi tar den här och kollar upp nu här. Där har vi nummer 1. När det gäller den här, vi har den där fixat där. Och sen ska vi ta den här kroppen, W. Plocka ner den så att det ligger ungefär så. Och innan vi gör det får vi väl först gå till 13 och se vart vi är någonstans. Så att den och den och den och den är lika. Så 13 ska vara den samma. Så vi tar den där som vi har valt. Återigen så. Och sen blir det att vi ska ta och på translate. Selected. Så nu har vi 1, 13 och sen 25. När vi går till 7, då har vi den här. Vi ska kolla och se vart vi är någonstans på den. Och W återigen. Och det är ungefär där skulle jag tro att vi vill att den ska vara ganska rakt där. Precis. Och vi ska fixa den här också. Key selected. 7 är lika med 19 i så fall då. Så att vi får ta 7. Copy. 19 blir då paste. Då har vi samma sak där också. Och då ska vi gå vidare så att vi kan se vad vi har alltså för rörelse med kroppen. Att den går upp och ner som du ser här. Va? Så då har vi det fixat. Nästa måste vi ta alltså de här andra inställningar. Just nu alltså har vi
keys som är 1, 13 och sen har vi 25. Om vi går alltså till 7 här. Då ska vi ta alltså den som en ny, alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 19, det är helt korrekt. Så då ska vi se vad vi vill ha. Bakbenet där måste upp. Så vad vi ska göra i så fall då är att vi ska ta den här. Och sen ska vi lyfta den så. Och sen ska vi dra över den så att det är ungefär likadant. Men då måste vi också jobba med själva hälen. Och vi kan börja med att se vad som händer om vi lägger upp den så. Ungefär till 10. Och sen likadant också med tån. Den ska vara längst ner så. Och sen kan vi ta då och göra så här då. Att vi kan ta och lägga upp den här först. Att vi drar den bakåt. Så att den ligger ungefär i samma läge. Det blir lite längre men det är helt okej. Lite grann sådär. Och just nu alltså ska jag bara göra den här helbar. Tån ska jag avvakta med för att vi måste nog lägga till någonting annat här först. Så att jag gör så här då. Att jag tar och lägger upp dessa. Väljer dem. Och sen kontroll. Här. Right click. Och sen kan jag klia den här. Så. Okej, så då har vi keyat den. Och vi har den vald. Så då ska vi helt enkelt nu gå till nästa sida. Här i så fall då. Och då blir det alltså att vi ska gå till 19 har jag för mig. Att vi ska gå till 19. Där. Och sen ska vi ta andra foten. Och sen ska vi ta och lägga till det här och se vad som händer när vi pastar in detta. Och vad är det som har hänt här nu då? Om det blir Ctrl Z. Och sen får vi kolla en gång till här nu. Att vi ska kolla upp och se vad som händer här nu. Tån som vi ser är lite böjt, men det ska vi fixa sen då. Just där, alltså om vi bara ändrar den på ton där. Så. Ska vi kolla här nu. Och det är förmodligen någonting som har med mjukvaran att göra också, att man får fram den. Men det är för att det finns i princip ingenting som har ändrats där. Vi har inte spikat ner någonting, så vi ska återgå till 0. Och sen ska vi se vad vi kan göra i detta fall då. En gång till. Och då vill vi se liksom vad som händer här nu, så att vi har den där. Och sen tar vi den. Och det blir den här alltså som vi ska ta och fixa i så fall här. Och det är right click. Och sen blir det paste. Så den tror jag. Och då får vi väl se vad vi har gjort här en gång till. Vi går återigen till den. Vi ska välja den. Det kan hända att jag inte valde rätt
sida där, men nu har jag gjort det och jag kommer att kopiera den. 19 och sen tar jag den här. Right click och sen ska vi paste. Okej. Och det innebär alltså att vi måste i så fall få fram det här möjligtvis till minus där och plus. Och då måste vi också få den här att höja sig. Och varför den har inte riktigt liksom fungerat på det sättet som den skulle kan jag inte riktigt få reda på med Ctrl-Z. Det kan hända att man måste byta den här alltså till minus. Där har vi den. Bara så att vi fattar egentligen vad vi har gjort här för någonting. Så nu tar vi dessa, right click, key selected. Och nu kan vi återigen se vad som händer här. Och det är i princip för att man har en annan spegling som har skett än den här forward kinematics. Det blir som en mirror så att det blir plus och minus på flera lägen beroende på läget här nu. Och det är på grund av hur just den här skelett är strukturerat och sen bunden till den här figuren. Och det kan skilja sig från den ena figuren till den andra. Men som sagt alltså, vi går vidare först och bara kollar in och ser hur det ser ut. Så det är lite bättre där i alla fall. Okej. Och nu ska vi ta och fixa till detta här nu så att vi har foten. Vi tar alltså den, det är lika bra så att till varje key, till exempel den, ska vi lägga till den här. Kia, den. Och det är alltså toe up. Vi ska lägga till den också, kia den. Sen ska vi ta den med. Och sen ska vi kia den. Och sen tar vi nästa. Och då ska vi kia den också. Och nu kan vi gå tillbaka till den här. Och då med böjningen kan vi nu ändra på den. Man bör kunna göra den i alla fall. Vi ska ta nollan då. Och sen se vad som händer om vi tar och lägger upp den här. Så den bör kunna få den att hända något här då. Och det har förmodligen med själva. Jag ska kolla här nu. Den ska vi ha minus 10 istället. Se vad som händer om man lägger till den här nu. I that one. Och sen om vi fortsätter med den. Och den är böjt åt andra hållet nu ser jag. Så nu ska vi ta nollan. Vi ska ta och se om det går att ändra den där nu. Och det kommer loss. Jättebra. Ibland kan det vara konstigt att det sker på detta sättet. Men som sagt alltså. Det har med programmet att göra. Inte någonting som man har gjort som animatör i alla fall. Och då ska vi göra samma sak på andra sidan likadant. Så att vi har den. Sen vi väljer nu. Och sen ska vi göra samma sak. Vi ska lägga upp den. Är här. Key selected. Och sen nästa här. Key selected. Key selected. Och sen key selected. Och då kan vi återgå dit. Det blir ju samma sak här. Se vad som händer om vi tar och vrider på den nu. Det är samma problem som vi hade tidigare. Men då ska vi ta och kolla med detta genom att göra key selected. Så snart vi lägger upp den, du ser att det sker så att på något sätt
det blir en frånkoppling emellan vad du ser här och interaktionen här. Det kan bero på inställningen eller prestandet av själva datorn. Det kan vara minne som är upptagen. Allt möjligt sånt kan påverka just det här. Så att nu ska vi ta och se vad vi har nu. Och det finns faktiskt en annan som vi ska jobba med nu också. Och det är nummer 14. Så om man gör nu med tån och med den här bar. Vi ska kolla och se vad som händer här nu. Vi lägger upp den lite till där. Och sen tar vi den lika väl. Ungefär så. Och sen tar vi nu och väljer dessa. Och då ser ni att vi har inte gjort någonting här. Och det behöver vi inte göra heller, utan det är ju bara dessa. Så att i detta fall då har man vissa som är keyade och sen har vi andra som inte är keyade. Så då ska vi gå vidare nu här. Och sen tar vi den inställningen som jag har där. Copy. Och då ska vi ta nästa punkt här. Och då ska vi gå till 1, 2, 3, 4. Och då blir det 1, 2, 3, 4. Till 16 där. Och vi ska kolla nu där. Vad det är för någonting. Det blir ju här egentligen. Eller är det där? Där är det. Okej, 16 har vi. Det är den. Då ska vi se vad som händer om vi tar och klistrar in den här då. Och då ser ni att det är ungefär likadant nu. Så nu, om vi går vidare och tittar en gång till. Då börjar vi få fram alltså de här rörelserna som vi vill ha här. Precis där. Okej, till sist, om vi gör så här då. Nu när vi har gjort allt detta. Då kan vi kolla och se om det finns någonting annat som vi får fixa till i slutändan här. Till exempel om man tänker på gången här. Och vi tar alltså den här höften precis här. Just nu är det enbart alltså på translate. Men om man tänker på hur höften vrider sig när man sträcker benet framåt. Det kan hända att det blir så här, att det blir en rotation. Och i detta fall tror jag att det blir alltså en rotation på Y. Och man skulle ju vrida den bara lite grann sådär. Vi kan även ta den till 12 bara för att det ska bli lättare att se. 12. Och sen Ctrl C har vi den där. Och sen kan vi gå ner här. Och det blir samma sak som är redan satt eftersom att det är ingenting som har rört sig där. Så att då kan man ta och lägga den även där också. Ctrl C. Behövde ingen cut and paste eller något liknande. Men då ser ni här på andra sidan. Då får vi i så fall gå till minus 12. Minus 12. Se vad som händer här. Då vrids den åt andra hållet där ungefär. Och då ser jag också att det finns någonting som jag har gjort fel. Det är inte den som ska vridas utan det är själva höften som ska vridas. Så då ska jag ta Ctrl Z. Och sen ska vi plocka bort den. Så att man har den helt fritt så att säga. Och vi ska kolla även här. Den. Och det blir ingen rotation utan det får vara nollan där i så fall.
just där så att det är rakt fram. Och sen ska vi byta istället då. Nu ska vi kolla här. Där har vi den. Och vi ser att det är rakt fram. Och sen kan vi göra så istället att vi går upp här och väljer den. Inte den, utan den där har vi. Och då ska den vridas. Det är den som ska vridas. Och då kan vi vrida den här i så fall. Så. Ungefär där. Där har vi den. Vi tar den för 26. Bara för att hålla allting enkelt. Där har vi den. Och sen control C. Och sen kan vi också inte glömma att lägga till den här subkey. Och då när man kommer till mitten här i 16, då ska vi ta och vrida på den här på ett annat sätt då. Så det blir istället minus. Och återigen, jag ska inte glömma, man måste ju välja den rätta naturligtvis. Det ska vi ta en gång till. Det blir ju minus 26. Där, okej. Kan vi ta den. Key selected. Men då måste den sträckas ut lite mer eftersom att det blir lite kompensation där. Som du ser. Och då kan vi gå alltså tillbaka till foten. Här. Där har vi den. Då kan jag ta och lägga upp den så här. Alltså, så att det blir istället W. Och vi kan sträcka oss fram här. Och då ska det bli liksom ganska rak om man säger så. Och 2,3. Och då ska jag ta den där. Control C. Där. Förmodligen. Och key selected. Och sen samma sak också om jag går ner till nästa. Som blir ju 1 och 25 där då i så fall då. Så att vi plockar fram den här. Och det blir ju samma sak med den fakten med den här högerfoten. Så då ska jag välja den. Och sen får vi se. Det ska vara minus så att vi kan ta minus först. Minus. Control V. Och då har man fått fram den direkt nu där. Och det är key selected. Och sen blir det samma sak här nu återigen. Att vi tar samma sak. Minus. Control V. Och sen key selected. Och sen kan man gå vidare. Till exempel med överkroppen. Och då har vi samma sak här. Att vi väljer den. Armen är ju framåt. Då kan man vrida den. Till exempel. Vi börjar den. Och det ska vara på Y också naturligtvis. Oj. Inte den. Let's translate. Control V. Det ska vara rotate. Så då har vi en rotate på Y. Nu ska vi kolla här. Ungefär så. Och vi tar den på 9, minus 9 till exempel till att börja med. Minus 9. Och sen tar vi och keyar den. Key selected. Och sen kan vi ta samma sak här.
Och då blir det key selected. Och den som står här i mitten i så fall blir +9. +9. Och sen blir det markera den här. Och nu ska vi kolla, se vad som händer nu då. Att vi kan få den. Få lite mer rörelse här och sen även på axlarna. Man kanske väl också göra så att man vill till exempel få den här figuren att luta fram lite grann. Och den kan vi nog ta här i så fall då. Det finns två möjligheter. Vi kan kolla här först alltså den och se vad som händer om vi tar och roterar den framåt. Lite grann. Så. Inte att jag vet att det här är ju rätt, men vi kan ju försöka i alla fall. Och det blir alltså den röda. Vi kan ta och lägga fram den. Och vi ser vad som händer här alltså. Så att man har olika möjligheter att jobba med själva kroppen, men jag ska inte ta den för mycket. Kanske ungefär den. Och sen kanske jag kan ta och lägga nästa, som är den här då. Bara luta fram lite grann. Men som ni ser alltså att jag behöver inte kia någonting här nu. Utan jag bara ändrar positionen här då, så att den lutar sig fram bara lite grann. Och då har vi nu det sista som jag ska göra nu. Det är att man vill att huvudet ska i princip rikta sig framåt hela tiden. Så om vi vrider den. Vi kan även ta så här. Att vi kan ta den uppifrån så. Då har man en rotation där som man kan ta. Man kan lägga upp den så. Och sen tar man key selected. Sen kommer man dit. Och sen blir det samma sak, key selected. Och sen tar man här i mitten. Då kan vi ta och lägga upp den så. Så att det blir ungefär så. Och sen blir det key selected. Och så vidare och så vidare. Så att vi tar en sista titt här. Och sen tror jag nog att det är nog för vad vi har jobbat med nu här. Så att ni har en viss uppfattning om det hela. Och vi kan också ta och plocka bort walk cycle om en stund här. Men först som ni ser här. Precis. Och sen tar vi och gömmer själva image. Så att ni ser hur det ser ut. Så. Och sen även här. Och då ska vi ta och förminska den här till 24. Det var 14. Det var inte rätt. Utan det ska vara 24. Där har vi den. Och så plockar vi den upp till 24. Så att det blir inte så mycket av en glapp där. Jag kan kolla på fötter och så vidare. En annan sak som ni kan göra, sen vi har inte snackat om särskilt mycket. Det är att man kan också fixa till händerna. Det ska jag göra lite snabbt här också. Och det är ju samma sak där, att man behöver nog inte göra så mycket med den här. Men jag ska först ta och se vad som händer om jag tar alla de här. Och sen tar jag en rotation där. Och se vad som händer med detta. Jag ska kolla på en gång på den. Och sen tar vi kanske de här.
Vad vet jag? Shift. Och sen tar vi dem också. Och sen plockar vi ner den lite grann så här kanske. Och då kan vi göra så här bara som ett experiment. Vi kan ta dessa. Eller vi kan göra så här istället. Ctrl-C. Gå över alltså till samtliga av dessa då här. Sen är den. Den och den. Och sen Ctrl-V. Och det verkar som att det funkar det inte liksom där. Men vad man kan göra i så fall helt enkelt är att man kan göra samma sak som vi gjorde ut där. Så att man har alltså den upplagt ungefär på samma sätt. Och sen tar vi likadant även med dessa då. Att vi tar den. Och den. Ska se här nu. Vi tar alltså samtliga här. Så plocka bort den också. Behöver inte den. Och sen kan vi ta och se vad som händer när vi tar en bild på dessa då. Oj. Titta där. Intressant, va? Intressant så att ni kan se att det finns väldigt mycket som man kan göra här. Men man ska gå Z. Jag ska plocka bort den här. Eftersom att det var inte den som jag ville vrida på. Och jag ska bara göra en rotation här också. På han, den här. Den måste ju vridas också. Tror jag faktiskt. Där. Okej. Så nu har vi händerna alltså på ett särskilt sätt dessutom. Och nu kan vi ta och kolla och se hur det ser ut. Nu med dessa tweaks så att säga. Det var allt för den här gången. Så fan.